det uppstår vinst från de som tjänar minst. Finns det någon redo att håva in frukterna av andras arbete som det vore en gudas en gåva? Enkel matematik fäller en gudalik tro på resursrelationer byggda på lagar som gagnar en enskild part via arvstraditioner. Det vi byggt upp tillsammans rivs, generationers livsverk fördrivs från en värld skapad av oss. I denna värld går ingen trygg, kniv i rygg medans luftslott byggs. Men vem vill bo i ett slakthus? Vem vill bo i ett korthus? Vem vill bo i ett fryshus? Vem vill bo i Reinfeldts uthus? Vem vill bo i ett höghus av spekulation där solidaritet ses som mögelinfektion? Vem vill bo i landet av fiffel och båg där livet står dig dyrt men skatten är låg? Mössan i hand och en skarp reprimand för att klargöra hierarkier. Veta till käft och blivit en läst, håll dig undan från Marx teorier. En nagel i ögat, en sticka i fingret, likt små vardagsterrorister som ser känslan av förutbestämd lagbundenhet och ser till att sömmarna brister. En tjuga i foten, en påle i hjärtat, en bomb som kan brisera. När alla minst anar kan komma ett språng som får all ödestro att implodera. Och det är svårt att se tiden an utan att sörja det som försvann, som genom ett trollslag för oss. Men det som försvann var det förfäder vann. Vi kan vinna igen, vi behöver inte bo i ett slakthus. Vem vill bo i ett korthus? Vem vill bo i ett fryshus? Vem vill bo i Reinfeldts uthus? Vem vill bo i ett höghus av spekulation där solidaritet ses som mögelinfektion? Vem vill bo i landet av fiffel och båg där liv står dig dyrt men skatten är låg? Vi är skiten i hörnet och damm under mattan i ert blå visionssamhälle där alla är entreprenörer och ingen tycks sakna livsuppehälle. Och hur ni än putsar och fejar och drejar så kommer vi aldrig försvinna. Vi kan flyttas till låglöneländer men krävs för att hålla era börser stinna. Om något som upprör min rationella själ är det helt igenom irrationella i att övergöda ett fåtal svin som borde ses som kriminella. Och de som ler så vitt och brett och trollar med skatter gör vinst på ruet på bekostnad av oss. Vem vill bo i ett slakthus? Vem vill bo i ett korthus? Vem vill bo i ett fryshus? Vem vill bo i Reinfeldts uthus? Vem vill bo i ett höghus av spekulation där solidaritet ses som mögelinfektion? Vem vill bo i landet av fiffel och båg där livet står dig dyrt men skatten är låg?